Ja, och här står jag nu med Combigene och vd Jan Nilsson. Så jag säger varsågod till dig Jan och berätta mer för oss. Tack så mycket. Fantastiskt roligt att vara här och faktiskt träffa några av er in persona efter dessa covid-tider. Vi på Combigene, vi har en vision att erbjuda patienter som har drabbats av svåra livsförändrande sjukdomar med möjlighet till ett bättre liv genom innovativa genterapier. Mitt namn är som sagt var Jan Nilsson och jag är vd på bolaget. Vi är, som vi kan förstå, det ledande genterapibolaget i Norden. Vi jobbar då, som ni ser på höger sida på den här bilden, med virusvektorer. Det är där vi tar bort virus eget DNA och stoppar in de här generna som vi vill ge till våra patienter. Två projekt, ett epilepsiprojekt och ett lipodystrofiprojekt. Jag kommer att beskriva dem lite mer i detalj längre fram. Vi har jobbat med de här virusvektorerna sedan 2015, så vi har lärt oss ganska mycket om virusvektorer. Vi har lärt oss om prekliniska studier och tillverkning. Inte minst. Tillverkning är jätteviktigt när det gäller de här. Det är svårt att göra de här sakerna. Inte minst att skala upp från en liten skala till stor produktion. Strategiskt regulatoriskt arbete. Vi har haft interaktion med både amerikanska och europeiska myndigheter. Kan lite grann om kliniska studier också. Och vi har nyligen visat att vi faktiskt kan teckna avtal med stora läkemedelsbolag. Så är det. Nej, jag vill inte. Så, nu blir det bättre. Genterapi är ett väldigt spännande område inom läkemedel. När det kom så öppnade det helt nya dörrar för oss läkemedelsutvecklare. Vi kunde titta på sjukdomar som man inte kunde behandla förut. Barn som föddes seende som blev blinda. Barn som föds med normal muskelfunktion och som dör inom 2 år på grund av musklerna förtvinar. På grund av genetiska sjukdomar. Så vi kan som sagt adressera många saker som vi inte kunde alls göra tidigare. Och man kan då ersätta en defekt eller icke-fungerande gen. Eller så kan vi ge kroppen förmåga att producera mer av någonting genom att ge extra gener. Det gör vi i vårt fall. Man har också möjlighet att bota snarare än att lindra i många fall. Du kan också vara väldigt precis i din behandling. Vi kan behandla en väldigt lokal del av kroppen och undvika att behandla resten av kroppen. Det är bra både ur effektsynpunkt och ur biverkningssynpunkt. Och det har hänt mycket sedan hösten 2017 när det första läkemedlet godkändes av den amerikanska myndigheten. Så har vi nu flera stycken godkända genterapier både i Europa och i USA. Vi jobbar inom centrala nervsystemet framförallt som metabola sjukdomar. Fokus är inom CNS eller inom onkologi och hjärt-kärlsjukdomar. Vår affärsmodell på Combigene är att vi letar och plockar in projekt ifrån externa forskarnätverk kan vi säga. Vi utvecklar dem från tidig fas fram till klinik. Och är det så en bred indikation, det som står på höger sida på den här, då söker vi ett partnerskap innan vi, när vi går in i klinik. Därför att då gör vi alla den bästa tjänsten kan man säga. Ett sånt fall är till exempel vårt epilepsiprojekt som jag kommer tillbaka till. Är det en smal indikation med väldigt få patienter, då kan vi antingen söka ett partnerskap eller så kan vi gå hela vägen själv. Vårt fokus är alltså att ta fram effektiva läkemedel med få biverkningar och det tillåter den här teknologin kan man säga. Naturligtvis tittar vi på sjukdomar då som saknar en bra behandling. Och ytterst handlar det om att förbättra patientens livskvalitet. Jag tror att det är kanske den viktigaste faktorn för oss som är läkemedelsutvecklare. Det är det som driver oss. Att vi vet att det finns patienter som har sjukdomar som inte går att hantera på ett bra sätt. Vi har två projekt som jag sa, CG01 och CG2. Och längst ner på den här bilden så ser ni två stycken symboler. Den översta av dem säger att vi har fått ett bidrag från Horizon 2020. Vi fick 3,36 miljoner euro av dem för vårt epilepsiprojekt. Och nyligen, eller förlåt, i år, tidigare år, så fick vi nästan 900 000 euro till vårt andra projekt, CGT2, från Eurostar heter det programmet. Det är naturligtvis en kvalitetsstämpel både på projektens vetenskapliga höjd men också på oss som team, ska jag säga. Vår största nyhet på
sen jag kom in i bolaget och sen bolaget gick på börsen, kom förra månaden. När vi annonserade att vi hade slutit ett exklusivt globalt samarbete och licensavtal för CG01, vår epilepsikandidat, med Spark Therapeutics. Spark är ett helägt dotterbolag till Roche. Och Roche är världens tredje största läkemedelsbolag. Och ska vi sammanfatta vad det här avtalet innebär, så har vi alltså givit då Spark en exklusiv global licens för att utveckla, tillverka och kommersialisera CG01. Just nu är det naturligtvis på det sättet att vi har bättre koll på hur planen ser ut framåt. Därför att vi har ju planlagt att ta det här fram till klinik. Så den inledande tiden, eller sagt den avslutande delen av det prekliniska arbetet fram till den första kliniska prövningen, kommer vi att jobba tillsammans med Spark. Vi var över ett gäng nu förra veckan och träffade dem första gången i Philadelphia. Det var också fantastiskt. Vi slöt alltså avtalet utan att ha träffat dem fysiskt. Men då har vi gjort det. Tittar vi på det pekuniära så kan vi säga att avtalet är värt 328,5 miljoner dollar. Varav vi får 8,5 miljoner dollar i samband med att vi tecknade avtalet. Vi får också 50 miljoner dollar i milstolpebetalningar under den återstående prekliniska fasen och den kliniska fasen. Resten av milstolparna ligger när produkten har blivit kommersialiserad, kan vi säga. Någonting som också är väldigt viktigt är att under den här prekliniska fasen när vi ska jobba tillsammans så tar Spark vissa förutbestämda utvecklingskostnader. Alla kostnader som vi har externt för CRO-bolag och sånt för tar dem. Och även interna kostnader så att vår burn rate kommer att gå ner rätt ordentligt. Det som står sist där, det är en royalty. Och har vi visat någorlunda rätt när det gäller potentialen för den här produkten så kommer den royaltyn att vara viktigare än värdet på själva milstolparna, kan jag säga. De kan bli väldigt värdefullt för våra aktieägare. Så 12 oktober var en viktig dag. Inte därför att det var min älgjakt, utan det var den dagen som vi slöt avtalet, trots att det var älgjakt. Och det var en fantastisk framgång. Vi hade jobbat länge med detta. Ni ska veta att vi började interaktionerna på allvar med Spark i januari i år. Den vetenskapliga utvärderingen var klar i våras och sen har affärsförhandlingarna tagit lite längre tid. De som vi har att tacka för att vi har nått hit fram är naturligtvis er. De av er som är aktieägare som har trott på oss och satsat pengar i oss. Det är våra samarbetspartner. EU-programmet nämnde jag. Mina medarbetare och våra vetenskapliga grundare naturligtvis. Det är ett härligt gäng, kan jag säga. Men också att själva projektet CG01, vi har tickat våra boxar hela vägen. De av er som har följt oss vet att vi har levererat i enlighet med plan. Och vi har visat goda resultat. Jag kan också säga att vi har ju letat efter en strategisk riktig partner för CG01. Jag kan inte se att vi skulle hitta en bättre partner än Spark. Jag sa att de är en del av Roche, så att de har en global närvaro i hela världen. Men också att Spark är ett av de få bolagen som har en genterapiprodukt på marknaden. De har tagit den hela vägen och lanserat den. Det är just den här för barnen som föds seende som så småningom utvecklar blindhet. Så de vet vad det handlar om. Och självklart så skapar det här avtalet nya möjligheter för oss. Vi tror ju att bolaget blir starkare och mer attraktivt. Vi kommer att fortsätta att skapa värde genom att licensiera in nya projekt, förädla dem och sen utlicensera i enlighet med vår affärsplan. Vi har en starkare finansiell ställning eftersom vi har fått upfronten. Vi har också visat att vi har förmågan att attrahera och kunna teckna bra avtal med stora bolag. Och fokuset nu är naturligtvis för oss att hitta de här nya genterapiprojekten. Vi kommer framförallt att titta på naturligtvis de som har, det finns ett stort medicinskt behov och en kommersiell potential. Kanske framförallt på AAV-baserade. AAV står för den typen av virus som vi har jobbat med. Adeno-associerad virus. Vi är också närvarande då inom CNS och metabola sjukdomar. Så det ligger också nära till hands att titta på den typen av projekt. Men vi har också en öppen attityd till andra möjligheter när det gäller genterapi. Några ord om det projekt då som vi har licensierat ut och som vi kommer att vara fortsatt djupt engagerade i den närmaste tiden.
Det är epilepsiprojektet. Och epilepsi är en sjukdom som är vanlig. Vi pratar om en knapp procentenhet av befolkningen som är drabbad av epilepsi. Det beror på att hjärnans celler har för hög aktivitet, kan vi säga. Vi kan idag med dagens läkemedel behandla och kontrollera epilepsianfallen hos 2 patienter av 3. Men det gör att var tredje patient, alltså en tredjedel av patienterna, inte får fullgod effekt av dagens läkemedel. Och att ha en icke-kontrollerad epilepsi har väldigt tydliga effekter på din livskvalitet. Du kan inte köra bil, kanske inte kan cykla, vågar inte simma på djupt vatten. Som nybliven förälder så kanske man tvekar om att lyfta upp sitt barn, därför man är rädd att få ett anfall. Vissa typer av arbeten är inte öppna för dig. Så det har konsekvenser både för individen och för de nära och kära. Så vi säger. Jag sa att det var en vanlig diagnos. Och om vi tittar på USA, de 5 största länderna i Europa och Japan, så fanns det år 2016 nästan, alltså 5,7 miljoner människor som hade diagnosen. Vi är intresserade av den tredjedelen som är läkemedelsresistenta. Och sen dessutom de som har, om vi tittar på höger sida där på bilden, fokala anfall. Det innebär att anfallet alltid startar på samma ställe i hjärnan. Då kan man definiera att det här är det som triggas igång. Det är de som vi är intresserade av. Och gör man då sin matematik här nu, tar en tredjedel av 5,7 och sen 60% av dem, så inser man att då har vi alltså mer än 1 miljon människor som har en läkemedelsresistent fokal epilepsi. De har alltså en icke-kontrollerad sjukdom. Vad är det vi försöker göra då? Eller rätt sagt, vad är det vi gör med CG01? Och här har ni en bild av 2 nervcellers kontakt med varandra. De ligger inte diktan, utan de pratar med varandra med hjälp av transmittorer. Det finns en hel rad sådana. Här har vi med glutamat, för glutamat är en sån transmittor som gör att det blir lättare för cellerna att prata med varandra. De har en högre aktivitet. Och ökar aktiviteten och den blir synkroniserad, det är då man kan få ett epileptiskt anfall. Och här har vi nu vår patient då, som har en läkemedelsresistent fokal epilepsi. Och den delen av hjärnan då som triggar igång, det är den här gula delen som ni ser på bilden. Då kan vi gå in från baksidan på skallen med en tunn kateter. Och sen infekterar man den volymen av hjärnan då med vårt virus, CG01, som då innehåller 2 gener. En gen som kodar för en transmittor som heter neuropeptid Y och dess receptor Y2. Viruset infekterar nervcellerna och sen tar det ungefär 2-3 veckor. Så har de här nervcellerna fått förmåga att producera mera neuropeptid Y och de bär fler receptorer på sin yta. Och sen är det så finurligt att så länge aktiviteten är normal mellan nervcellerna så ligger neuropeptiden lagrad inne i cellen. Men när aktiviteten ökar, då frisätts neuropeptid Y, det binder till receptorn och normaliserar glutamatnivåerna. På det sättet så förhindrar man då ett epileptiskt anfall. Så att här ser ni en bild av den genen som vi har stoppat in på nederdelen av bilden. Den innehåller alltså en gen för neuropeptid Y och en för Y2. Vi har alltså 2 gener, där av vårt namn, kombigen faktiskt, som vi stoppar in i ett sånt här litet virus, som jag sa då. Det har inte hänt speciellt mycket på behandlingssidan på epilepsi när det gäller läkemedel de senaste 10-15 åren. Så det här har möjlighet att bli så kallat first in class, alltså sjukdomsmodifierande behandling. Vi kan alltså kan komma att revolutionera behandlingen för en svår epilepsi. En egenskap hos genterapi är att man kan få en väldigt långvarig effekt av en enda administration, att man ger det en gång. Vi tittar på kollegor som har jobbat med samma typ av virus fast på Parkinsons sjukdom. Så vet vi att där kan vi se uttryck av de här gen efter mer än 10 år efter att de har fått en behandling hos patienter. Och, alltså 9-10 år hos patienter och uppåt 15 år hos apor. Så vi har skäl att tro att vi får en väldigt långvarig effekt. Sen arbetar vi, vår verkningsmekanism är egentligen att vi efterliknar den som kroppen själv har för att hantera ett epileptiskt anfall. Så vi tror att behandlingen är säker och effektiv. Vi har inte i de studier vi har gjort sett några tecken på biverkningar. Innebär inte att det skulle saknas biverkningar. Det vet vi inte förrän vi har gett människor naturligtvis.
Proof of concept är etablerat. Några av er har sett mig presentera den här bilden förut. Och det är den underdelen av den här högra bilden. Då har vi alltså utvecklat en djurmodell med, som har återkommande anfall. Och så får de randomiserat, som man säger. Alltså de får antingen ett aktivt virus, vårt CG01, eller så får de ett tomt virus. Och då kan vi se att de djuren som har fått vårt läkemedel, de har signifikant färre anfall, de har signifikant kortare anfall, och vi ser också djur som blir helt anfallsfria. Och sen kan vi titta i deras hjärna, så kan vi se ett tydligt överuttryck av både neuropeptid Y och Y2. Och vi kan inte se någon effekt på det här vackra ordet obesogen, det vill säga att vi vet att neuropeptid Y är inblandat i hungerkänslor. Så vi kunde inte se någon viktökning hos de här råttorna. Så vi har proof of concept i djur. Vi har också faktiskt det i mänsklig hjärnvävnad. Det tänker jag inte ta upp här. Det här är vår översikt av vad vi har åstadkommit hittills i CG01-projektet. Vi kallar det lite slarvigt för tunnelbanekartan internt. Ni kan se de här fyllda cirklarna. Det är sånt som är åstadkommet, som är klart. De grå, det är sånt som är på gång just nu, och de ofyllda är det vi har kvar fram till att vi ska börja med den första kliniska prövningen. Och som ni ser så har vi tickat ganska många boxar på vägen. På vänstersidan så står det lite grann om att vi närmar oss klinik, vilket är alldeles sant. Takten med vilken vi gör det kommer naturligtvis att påverkas av vårt avtal med Spark. Vår plan var att vi skulle gå med första kliniska prövningen i Europa. Det kan mycket väl hända att de kommer att ha synpunkter och vi kanske köra både i Europa och USA, vilket kan påverka den här något. Några ord om lipodystrofiprojektet CGT2. Det är ett betydligt tidigare projekt, ligger tidigare i sin utveckling. Det adresserar en väldigt sällsynt sjukdom där de här individerna inte har en normal förmåga att lagra fett. De har ofta inget underhusfett alls. Det innebär att kroppen försöker lagra fett någon annanstans, till exempel i levern och andra interna organ. Och får man mycket fett i levern, då får man en hel rad symptom från levern som man inte vill ha. Man utvecklar till exempel väldigt tidigt en typ 2-diabetes. Man får skyhöga blodfetter, högt blodtryck. De här individerna dör tidigt på grund av kardiovaskulär sjukdom. Så det är en otäck sjuka. Ovanlig. Vi brukar räkna någonstans på 1 000 och 2 000 patienter i Europa och USA. Det finns två huvudgrupper. Det finns de som har en total lipodystrofi och de som har en partiell. Vi är intresserade av de som har en partiell lipodystrofi. Där finns det ingen behandling. Så att det är en grupp som har ett uttalat medicinskt behov. Också en ovanlig sjuka. Det innebär att vi med stor sannolikhet kommer att kunna söka och få särläkemedelsklassificering. Eller orphan drug, som man säger på engelska. Det kan vi göra så fort vi har proof of concept, kan vi söka om det. Målet med den här behandlingen är naturligtvis att bryta den här cirkeln av inlagring av fett i levern. Och på det sättet få en normal fungerande lever återställa lipidvärdena både i levern och i blodet. Vi sökte om en PCT i somras, som då det handlar om IP-frågor. Och vi la in ett ansökt om ett patent i Storbritannien sommaren 2020, och nu ett år senare så sökte man PCT. Vi är i en fas där vi är väldigt nära, tror jag, att komma till en slutlig läkemedelskandidat. Vi börjar ganska brett. Vi hade mer än 10 stycken vi har utvärderat och testat. Nu är vi snart nere på en. Vi fick, som jag sa tidigare, nästan 900 000 euro utav Eurostars tidigare i år. Och är det som så att vi ser god effekt hos de här patienterna med sina feta levrar, så är det klart att det finns ju andra sjukdomar som också går och har ett problem med en fet lever som man skulle kunna titta på. När jag säger vi, det här är teamet. 2018 så var det bara undertecknad. Vi har byggt ut lite grann sedan dess. Karin har några av er träffat. Hon är forskningsansvarig. Louise är vår finanschef. Och sen har ni det prekliniska teamet då med Annika som kan mycket om toxikologi och väldigt tidiga studier. Pernilla är väldigt duktig på den kliniska delen. Martin på tillverkning. Och sen har vi då Esbjörn som är postdoc, som det heter. Esbjörn var den som var ansvarig för vår proof of concept-studie som jag just beskrev. Så han kan projektet väldigt väl. Det är också en styrelse som
är väldigt kunnig inom det här området. Både Bert, Gunilla, Jonas och Per har varit eller är engagerade i bolag av vår karaktär. Och en del har gjort resan ända från labbänk till kommersiell produkt. Peter har varit med ända sedan starten på bolaget. Han är ekonom. Han har jobbat som revisor och jobbar idag som finanschef i ett bolag. Vi har ett väldigt gott samarbete mellan management och styrelsen, kan jag säga. Hoppas jag att kunna dela lite grann av den entusiasm, eller ganska mycket hoppas jag, som jag känner inför genterapi i allmänhet och för våra projekt i synnerhet. Vi ser framtiden an med stor tillförsikt. Tack så mycket. Härligt. Fina slutord. Tack för det, Jan. En applåd. Grattis får man väl ändå lov att säga. Får man absolut säga. Ja, hur firade ni på kontoret? Var det någon på kontoret? Det var inte så många på kontoret. Men vi hade en liten middag faktiskt. Hade vi någon vecka senare. Ja. Det var väldigt, väldigt trevligt. Det kan man förtjäna. Ja. Hur känns det då? Fantastiskt. Jag har ju jobbat inom läkemedel sedan, vågar man säga det, 1974 började jag. Det här är nog det finaste avtal jag har skrivit. Jag har ju suttit på andra sidan. Jag har varit på Big Pharma och licensierat in produkter också. Va? Så just varit med det. Om det. Ja, men vad härligt. Och knäpp fråga kanske. Men alltså, hur stor game changer är det här för er egentligen? Jättestor skulle jag vilja säga. Om man går tillbaka lite kan jag säga att jag har jobbat med biotech ganska länge. Jag har inte jobbat med något projekt där det har varit så lätt och fått så stort intresse från stora bolag. Mm. För bolagen gick bort ifrån genterapi på 00-talet. Men har kommit tillbaka nu och tycker att det är väldigt spännande. Mm. Så vi har flera kontakter med flera stora bolag. Och att kunna kröna det med att verkligen få det bolag som vi kanske tyckte var allra vassast. Mm, är fantastiskt. Sen så läser jag ju att det är upp till 328 miljoner dollar eller vad som var siffran. Vad krävs liksom för att ni ska kunna kräma ut hela det beloppet? Då ska det gå hela vägen. Då ska produkten klara den kliniska utvecklingen. Det ska kunna kommersialiseras och vi ska nå vissa nivåer på försäljningen. Då får vi alltihopa. Ja, just det. Ja, det låter ju härligt. Då får vi dessutom royalty. Ja, just det. Precis. Och jag funderar på, för ni... Alltså, ni är ju ändå i tidig fas. Hade du väntat att ni skulle få ihop ett avtal så pass tidigt? Nej, tittar du på affärsmodellen så har vi sagt egentligen att vi ska köra till och med den första kliniska prövningen. Ja. Men vi har haft intresse från Big Pharma flera år. Jag hörde att Anders sa att de jobbar med sitt datarum. Vi hade vårt datarum klart för nästan 2 år sedan. Mm. Därför att det fanns så stort intresse. Det är flera bolag som varit inne och tittat. Mm. Spark gjorde sin utvärdering i våras. De var klara på 3-4 månader. Mm. Sen är det affärsdiskussionerna som har tagit mer tid då. Såklart, såklart. Ja. De vill man inte slarva med. Nej. Men jag läste ju, som sagt, ni är ändå i tidig fas. Jag läste en analys här som bedömde 20% chans att lyckas hela vägen. Vad säger du om det? Det är ju den bistra verkligheten kan man säga. Det är väl det ett genomsnitt för alla produkter. Mm. Jag tror kanske att genterapier har lite större möjlighet att lyckas. Därför att vi har ett väldigt definierat target. Vi vet precis vad vi åstadkommer. Det är väldigt precis det vi gör. Va? Jämför du med en liten molekyl som man ska ta flera gånger om dagen så behandlar det hela kroppen. Mm. Du har större risk att du råkar ut för biverkningar till exempel. Då, va? Mm. Du kan inte vara lika precis i din behandling. Men det är en personlig uppfattning. Mm. Mm. Men du sa ju också att genterapi, det är liksom inte det vanligaste att hålla på med på det viset. Så... vad är det som får dig att tro så stenhårt på det? Det är här du lägger all din erfarenhet och kompetens. Varför det? Det är jättespännande. Mm. På göteborgska skulle man säga det är görskoj. Ja. Nej, men det är faktiskt otroligt spännande. Jag var med när jag jobbade på det stora amerikanska bolaget. Mm. Så gjorde vi en genterapistudie i Uppsala 1998. Mm. Då hade egentligen alla stora bolag lämnat det här området. Och man kunde inte göra genterapistudier i USA till exempel. Men i Sverige var det möjligt att göra. Så vi gjorde det i Uppsala. Vi gjorde det på kvinnor som hade bröstcancer och äggstockscancer. Vi använde då en annan typ av virus. Vanligt förkylningsvirus som vi nästan alla har antikroppar emot. Så att det gick inte att ge det via spruta. Det går inte med. Men om man gick in via en kateter fram till en metastas och så gav man det in i metastasen. Då kunde vi se att den sjönk ihop. Mm. Så redan då visste vi att
det här funkar. Mm. Men vi hade ingen möjlighet att kunna ge det på ett bra sätt. Nej, vi kunde inte jobba med AV-virus. Sofistikerade lite grann. Så det känns så fantastiskt att komma tillbaka till det här området nu, va? Ja, häftig resa. Mm. Nu har vi fått en tittarfråga här. Hur kommer det sig att ledningen har så få aktier? Hur ser du på ditt ägande i bolaget, Jan? Ja, jag har ganska många aktier, ja. Tycker jag. Jag tycker att köpa aktier, det är en fråga för den enskilda individen. Mm. Så att jag kan inte ha några synpunkter på vem som inte har aktier eller vem som har aktier. Jag har själv satsat ganska mycket pengar i det här bolaget. Mm. Och det beror på att jag har möjlighet att göra det. Mm. Kanske inte alla har. Mm. Så det är missförstånd. Vi får vara glada också att de satsar sin kompetens, kan man tänka. Man kan tycka det. Ja. Ja. Sen så funderar jag också på det här. Den här affären då med Spark. Vad händer med andra indikationer? Är ni fria att göra hur ni vill med det fortsatt, eller? Du tänker med samma molekyl, samma läkemedelsgrund. Ja, precis. Då är det ju som så att genterapi är ofta väldigt, väldigt skräddarsydd. Mm. Det är tänkt att fungera på epilepsi det här. Det är svårt att se andra applikationer av just den här läkemedelskandidaten. Okej, okej. Den är liksom formulerad för start för det. Ja. Men det finns begränsningar vad vi kan göra där. Mm. Men vi har andra projekt, andra tankar. Ja, ni har det. Ja. Okej. Okay. Är det mer än den här lipodystrofi som ni har liksom i... Vi har inte licensierat in något ännu. Nej. Så att vi ber för återkomma om det. Jaha, spännande. Det lät ju som en helt fruktansvärd sjukdom för övrigt. Men det var ju också en väldigt, man säger, liten sjukdom. Varför har ni valt den så liten? Är det för det här att få orphan drug status? Eller, jag menar, diabetes är ju jättestort och sen har vi den här pyttesjukdomen. Mm. Det är ju inte, den vanliga typ 2-diabetesen beror ju inte på att vi har en fet lever. Nej. Det får man ändå när man är... Men alltså de som har problemet med en lever som är full av fett, de utvecklar detta. Va? Mm. Sen är det som så att det här projektet licensierar in från ett Umeå-företag som heter Lipigon. Väldigt intressant, vi hade en tidig kontakt med dem. Och jag tror som sagt att den här patientgruppen, kom ihåg jag sa det, jag tror det är det som driver oss. De har ett rent hälsiker rent ut sagt. Och dör. Ja, de dör tidigt, de kommer in på sjukhus på grund av att de har en inflammation i sin bukspottkörtel som gör jätteont. Behandlingen är i princip att de får te. Och inget underhudsfettläppar eller läskigt, bara det. Mm. Så att de har en väldigt besvärlig vardag. Mm. Så kan vi hjälpa dem så är det fantastiskt. Mm. Om man säger utöver det här avtalet nu då, om man ska titta på ert läge, vad är du mest nöjd med att ni har åstadkommit i år? Det är många. Avtalet är naturligtvis, vi har jobbat med det sedan hela året i princip. Men vi har andra saker. Vi har nått framgångar när det gäller vår tillverkning som är jätteviktiga. Vi har också med CGT2 visat att vi har smalnat ner. Vi närmar oss nu en situation där vi kan välja läkemedelskandidat. Vi reste pengar i våras som var framgångsrikt. Så att det finns ett antal saker. Vi har förstärkt organisationen. Nu var det väl som så att de flesta kom ombord i december förra året. Men, därför det var tungt när det bara var Karin undertecknad kan jag säga. Det var det. Mm. Så att nu är vi mycket bättre rustade att hantera fler projekt. Mm. Vilket är fantastiskt. Härligt. Ja. Och när du kommer till kontoret imorgon, vad kavlar du upp ärmarna och tar itu med då? Ja du, som vd på ett litet biotechbolag så gör man allt. Det går inte att säga att det är någon annans uppgift, utan behövs det kaffe så får man fixa kaffe. Okej, det var kaffe. Vad gör du efter kaffet? Väldigt mycket handlar ju om att ha interaktion med våra medarbetare. Jag försöker också hinna med att ha interaktioner med våra aktieägare, men jag har inte riktigt hunnit med det sista tiden, för att det har regnat ner frågor när det gäller sparkavtal till exempel. Mm. Och där är vi ju begränsade. Mm. Såklart. Interaktion med styrelsen, projektledning, Spark har varit mycket nu vad vi har i USA. Och det är inte så att avtalet med Spark gör att nu kan vi liksom koppla av när det gäller CG0, utan det är snarare så att förutom det vi har planerat att göra så ska vi också samordna med Spark och se till att det här löper på ett bra sätt. Mm. Och kunna lämna över på ett organiserat och strukturerat sätt i dem. Mm. Det är många stopp på en framgångsresa får man säga. Ja. Men du, där får vi lämna dig i det ögonblicket och säga stort tack för dig. Grattis igen och lycka till framåt. Tack så mycket. Tack. Tack.